Hei Lilis! Hei Lilis! Joo, hei hei! Lilis! Kanda Lilis! Här är jag! Kanda! Jag kanda Lilis! Åh, vad duktig du är! Åh, vad duktig du är! Oj, oj, oj! Hej Lilis! Nej, jag ska bara vända hit också, så jag. Hej Lilis! Lilis? Hitta Charlie då, Lilis. Han är där borta. Där borta är Charlie.